För en del av oss tycker vi det i alla fall. Jag börjar lite grann i den änden. Det är det jag tänkte prata om. Jag tänkte börja med... Vilken ände? Narcissism, okay. Att det blir lite enahandat. Okay. Alltså, och eftersom man måste ju kunna hantera det här ämnet på något vettigt sätt. Mm. Nu sitter man här och är den man är. Och då är det lite svårt att gå förbi att man naturligtvis själv har ett drag av narcissism i sig. Och därför så tänkte jag börja med ett eget exempel. Mm. Men det ligger i sakens natur. Ja, ett utbrott. Jag ska beskriva ett utbrott jag hade av narcissism ganska nyligen. Jag såg på min banks internetsajt, eftersom man inte vågar sig in på kontoren längre utan att få bannor, att man kunde bestämma, och det här känner ni ju alla till, det spanet som det förut också, att man kunde välja en egen bild att ha på sitt kreditkort eller kontokort. Mm. Och det tyckte jag, det lät ju jättebra. Jag tror att jag beställer det. Och eftersom jag då är den narcissist jag är, så hade jag just fått nya jättefina pressbilder av en fotograf som heter Niklas Palmklint, som är så duktig. Och det var så kul, att tänkte jag, om jag har mig själv på kortet där, det är ju jättebra. Då behöver man knappt ens ID, va, när man ska betala. Så jag beställde det där. Så tog det ett tag och sen fick jag ett mejl i min brevlåda där det stod: nej, ni kan inte få den här bilden för att bilden föreställer en offentlig person. Och det är inte tillåtet. Och i ett sånt läge så är man ju man tvekar ju mellan att bli förbannad eller smickrad. Mm. Va? Det är väl de två. Vem föreställde det då? Vem föreställde det? Det föreställde mig. Jaha. Ja. Men vilken löjlig fallgrop. Ja. Jag följde genast märkte det. Jag såg det. Mm. Vilket blev du? Ja, så här, jag blev mest förbannad. Mm. För jag tyckte det var ganska löjligt. Alltså, att man skulle vara en offentlig person och man mest visar sig i radio, tycker jag låter lite konstigt. Så jag ringde upp och sa, hörrni, det här är ju jag. Och då, det första svaret jag fick var, är du en offentlig person? Ja, nej, jag tycker ju inte det själv. Och därför tycker jag kanske att det här är lite konstigt. De skrattade konstigt. Alltså åt dig. Ja, men sen så blev jag lite skarpare i tonen, ska jag säga. Och då fick jag straightare svar. Och sen tog det ett tag, så ringde de tillbaka. Och sa, jo då, det ska väl gå att du kan få ett kort med dig själv på. Då finns det två sätt för dig att göra det här på. Det ena är att du beställer ett nytt kort helt och hållet. Då spärrar vi ditt gamla kort, så får du vänta ungefär en vecka på att få ditt nya kort. Det andra alternativet är att du väntar i 3 månader och sen försöker igen. Så ska vi se till att det här funkar. Det är en säkerhetsgrej, nämligen. Man får inte beställa nya kort. I, okay. Vilket valde du? En ny bild på dig själv som utklädd. Ja, det skulle man kunna göra. Men du skulle förta poängen till en annan offentlig person. Mm. Och, kommer det här att funka då, frågade jag henne, om 3 månader. Kommer ni att komma ihåg att jag är den person som är på bilden? Jo, men visst, sa hon. Och min gissning är då, jo tjena. Så att jag bara släppte det där, va? Men det intressanta med hela den här historien är ju frågan, vem äger mig? Det är den frågan man ställer sig. Vem är det som kontrollerar bilden av mig? Mm. Alltså, om man nu är narcissus, liksom, har man kontroll verkligen över sin egen bild? Eller någon annan som har det? Det är frågan. Mm. Och där, jag går genast på mitt andra exempel som kanske gör det hela lite tydligare. Det var när du skulle skaffa en egen bild, var du själv på ditt bild mera kort? Nej.